jobbig start kan man säga. Är det vi som... Nej. Nej, vad Jag vill inte göra det.
Det är ett citat som är uppe från
Sverige en dag plötsligt blev en leksak. Pappa, vi är för tyvärr inte färdiga. Och jag tänkte, Tack så jättemycket Jonas Helgesson för att du ville komma hit och tack för din fantastiska bok. Det är alltså tur att vi inte är döda. Nu finns du kvar här om man vill prata med dig eller på en bok signerad. Tack så mycket för att du kom hit.